Hallo hörni, mitt namn är Simon och vi ska spela detta. Envirobear-2000. Okej, jag vet nu hur jag klarar ut detta spel. Det är ett väldigt random spel. Ja, där. Jag ska faktiskt ändå spela det. Vilka är de där? Jag får med dem. Hittade det här och så här lite sådär slag. Hittade de så här lite svamp och svamp och sådär. Ja. Och jag tittade lite på spelet och det verkar kul för att hitta alla kontroller och sånt. Men jag har hittat dem. Kom igen. Fritz
spel. Nej, men inte den där rabies-grejen igen! Gå! Jag hatar den där rabies-grejerna. Gå! Gå! Gå härifrån! Dumma rabies-grejer som finns! När galen ut! Men ut! Det är bäst galen! Ut! Getingar också, ska jag med? Ja, den ut. Bär. Kan man äta bär? Kan man äta bär? Det snöar. Det snöar. Jag är tunt att jag vill att det ska snöar. Fortsätt att köra. Snöar. Nej, va? Nej, nej, bort med snöet. Men, jag hör inget. Bort med snö! Förlorade jag. Game over. Yeah. Jo, det är. Okej. Jag kan köra lite till. Nu ska jag akta mig från den där rabiesgrejen. Där, okej. Okay. Löv. Klockan inte så mycket på träd. Jag tror att rabiesgrejerna är i träden. Så, bästa fören i hela världen. Bort med den där. Vi ser i nästa video vad jag än gör. Hejdå!